välkomna till en ny ICA-hall, höll jag på att säga, men nu är det inte en ICA-hall utan nu är det en Coop-hall. Och detta är en stor handling, för jag har varit i denna lägenheten i inte ens 24 timmar. Som ni kan, om ni ser lite i bakgrunden här, så är det kaos. Jag flyttade hit och var färdig, alltså alla grejer var här typ 8:30 igår kväll. Och sen höll jag på fram till 12:30 in i natt. Och sen hela dagen idag från typ 7:30 på morgonen har jag hållit på. Och nu är klockan typ 12:30. Något sånt. Så nu gick jag för att handla. Jag har ingenting typ. Jag köpte lite grejer igår kväll. Bara lite smör och bröd till frukost idag. Sen har jag liksom ingenting i lägenheten att äta. Så att jag har köpt mycket, som ni förstår. Och det kommer bli Coop-hals framöver. Med tanke på att det är den affären som ligger närmast mig. Och jag vet att ni har saknat mina mathals så mycket, och jag förstår inte varför riktigt, för det är typ de videorna jag lägger ner minst energi på, typ. Men jag tycker ju de är jätteroliga att göra, såklart, så att det är whatever makes you happy, jag är på. Med tanke på att det är så mycket mat så tycker jag att vi sätter igång. Det första jag köpt är knäckebröd, mitt favo, som heter frukost ifrån Vasa. De här ljusa med typ sesamfrön eller vad det är på. Så himla goda. Så det köpte jag. Sen köpte jag en Celsius. What else? Oh my god. Nu, det fanns typ inte Boost på Coop. Så nu kommer det vara så här. Jag kommer inte kunna köpa Boost. Gud, jag har insett att jag inte köpt Boost typ alls. Sen jag kom hem från min resa. Jag är ute ur min Boost-period. Jag är helt inne i Celsius nu. Men ja, jag köpte en Celsius som jag ska dricka snart. Jag köpte en billig matolja. Jag var på väg att köpa en olivolja. En olivolja som är en sån här fin glasflaska. Men jag tänkte, what the fuck, varför göra det? Så ja, ja, jag är inte så rik nu för tiden. Så jag köpte mig en liten matolja. Jag köpte matlagningsgrädde. Jag ska göra någon god kycklinggryta ikväll. Så jag köpte det. 3 gula lökar kan vara bra till det mesta. Typ köttfärssås och sånt. Ett gäng potatisar. Älskar potatis. Det är typ min favoritmaträtt, så jag får säga. Nej, men allting som har med potatis att göra. Potatisgratäng. Potatismos. Potatisklyftor. Kokt potatis. Allt. Ugnsrostad. Alltså allting. Allting med potatis är gott. Jag är typ som Håkan i Sine. Jag köpte... Detta är så random. Ja, jag ska käka en snabb lunch idag, som sagt. För att jag håller på att flyttkaosa här. Så jag orkar liksom inte lägga ner massa tid. Och jag var ändå ganska hungrig. Eller är ganska hungrig. Så jag tänkte jag tar hans färdigrätt. Men ingen verkade lockande förutom denna. Och jag vet inte varför denna var lockande. För jag är inte så glad för fisk. Men panerad fisk kan väl vara gott. Så den köpte jag. Väldigt spännande. Min favoritpasta, farfalle, nej, jag vet inte hur man säger det. Farfalle, de här som ser ut som typ små fjärilar, alltså bästa pastan. Och den är så god att äta till typ såhär goda kycklinggrytor eller kycklingsås och ja, älskar det. Sen köpte jag min näst favoritpasta, ja, 2 kommer den, och det är spaghetti. Coop Extras etna spaghetti köpte jag. Jag tänkte, what the fuck, hur illa kan det vara? Och sen i slutet av denna plastpåsen så har vi en liten påse med tortillabröd. För jag köpte lite grejer till tacos och sånt. Så ja, jag har köpt liksom mat så att jag kan ha i en vecka eller någonting och laga. För jag är så smart. Då påbörjar vi vår lilla papperskasse. Och i den hittar jag först en liten påse med chips. Detta är någonting jag har en tendens att köpa, för att det är typ så här exakt lagom många chips i de här. Dock är de ju så dyra i längden. Jag köper inte dem så ofta, men jag skulle aldrig få för mig att själv köpa en stor sour cream and onion chipspåse. Jag gillar i alla fall dessa små, för de är verkligen så här perfekt amount. Bomullspads. Ja, bomullspads. Hade jag inga. Jag köpte en kycklingfond så jag kan göra mina goda små kycklinggrytor och allt möjligt. Tandborstar, och jag ska typ direkt efter jag ätit lunch gå och borsta mina tänder, för att jag har ingen tandborste och ingen tandkräm, så att jag inte kunnat borsta tänderna sedan igår morse. Fräscht.
Så jag köpte ett trepack med mediumhårda tandborstar. Och till det behöver man självklart en... Oh! En duva. Hallå, motherfucker. Och den tittar på mig. Hallå. Tandkräm. Hör ni den? Den bara... Vitlök. Nu flaggar den iväg. Vitlök. Sen köpte jag ett väldigt spännande märke på nudlar. De hade inte mina vanliga små söta ramen nudlar eller vad fan de heter. De som kommer från det märket jag alltid köpte från innan, jag vet inte. Ni som är ride or dies på min kanal vet vilka jag gillar. Men detta är i alla fall något annat märke som heter Nissin med smak av chicken. Så jag köpte två paket sådana. De var inte så jättebilliga heller. De kostade typ 9 kronor styck. Och sen behöver man ju lite... sånt här tråkigt i en lägenhet. Jag köpte Ajax universalmedel. Det har jag typ hela dagen idag när jag har hållit på här och gjort i ordning, så har jag saknat ett sånt här i typ vissa skåp och sånt. Så nu köpte jag det. Och även ett WC-rent som man kan tvätta toaletten efter man bajsat. Diskmedel, handdiskmedel. Jag har ju faktiskt en diskmaskin i min nya lägenhet som ni ser. Det ser jag inte den, nej. Nej, men jag har en diskmaskin, så det är jag jätteglad för. Men ibland behöver man ju diska någonting för hand, så jag köpte bara diskmedel, favolöken, rödlök. Jag är lite för besatt av rödlök. Jag har det på mackan, jag har det i sallader, jag har det till allt. Jag älskar rödlök. Sen så köpte jag ägg, men jag köpte ingen kaviar. Så ja, jag kan inte äta äggmacka till frukost imorgon, för jag har ingen kaviar. För jag typ hittar inte den, och sen tänkte jag att jag skulle... hitta den sist, men jag glömde hitta den. Så, ja. Uno Gorkis. Kommer ni ihåg när jag gjorde en ICA-haul för typ ett år sedan eller vad det var? Och jag sa, jag köpte en gurka för det är skönt. Sallad köpte jag. Nu börjar det ta slut här. Yay! Jag köpte krossade tomater med vitlökssmak ifrån Coop. Så jag kan göra min kyckling. Alltså gud vad jag tuttar mig idag. Nej, men... skitsamma, ni har sett en BH innan, det är lugnt. Så jag kan göra spaghetti köttfärssås. Tacokrydda till mina tacos. Jag köpte blandfärs så att jag kan göra min tacos och min köttfärssås. Och sen köpte jag... gud vad jag avslutar roligt här känner jag. Nej. Steksmör. Och kycklingfiléer. 900 gram. Jag hoppas verkligen att ni tyckte om denna mathallen. Det var 100 år sedan sist jag gjorde den. Och de är ju väldigt gosiga att göra. Det känns så random. Alltså det är ett så random upplägg. Och jag älskar att ni älskar dessa videosarna. Jag tycker det är så gulligt och så kul att ni älskar dessa videosarna. För som sagt, det är de videosarna som är så mest random på min kanal. Det var väl allt för mig idag. Nu ska jag ta och fortsätta... eller först ska jag äta min fisk. Och sen ska jag... fortsätta inreda min lägenhet. Och ja, det kommer flyttvlogg. Det kommer en stor inredningsvlogg till er där jag gör i ordning hela min lägenhet och ni får se allting. Så det var allt för mig idag. Ni får ha det så jättebra, så syns vi snart igen. Hejdå! Mwah!